Vi tittar nu på begreppet gränsvärde och vi testar en funktion som heter f av x är lika med 2x kvadrat plus 3x genom x. Och så ser vi vart vi hamnar om vi tittar på den grafiskt. Om vi ritar upp den så ser det ut som en linje på det här sättet. Om vi skulle sätta in ett x-värde i funktionen och så börjar vi med, vi säger här har vi punkten x är minus 0,17. Då får vi ut ett y-värde som är 2,66. Ändrar vi x-värdet så får vi ut ett annat y-värde. Så vid minus 0,17 blir y, eller funktionen 2,66. Om vi börjar att gå närmare och närmare 0 på den här funktionen längs med x-axeln så ser vi att linjen verkar gå genom punkten 3. Om vi går till precis 0 så ser vi att värdet försvinner från funktionen. Och om vi tittar på hur funktionen såg ut så såg den ut som en funktion och så delar man den med x i nämnaren. Och vi kan inte dela med talet x i nämnaren för då tar vi delat med 0 så går det mot, eller delar man med 0 så går funktionen mot oändligheten. Däremot om vi går vidare på positiva x-värden. Om x är 0,04 så får vi 3,1. Är x 0,15 så får vi y 3,3. Så går vi från höger sida mot 0 så ser det ut som att vi går mot talet 3. Går vi från vänster sida, alltså från det negativa x-värdet, ser det också ut som att vi går mot talet 3. Men inte riktigt. Det här talet 3, för den här funktionen säger man att det är gränsvärdet. När x går mot 0 så får vi ut talet 3. Men vi kan inte få precis 3 på funktionen. Åt vilket håll vi angår, för vi kan inte sätta in 0 i nämnaren.